Hej allihopa everybody och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till The Last Guardian. Nu har jag återigen glömt bort vilket avsnittsnummer vi är på. Men i förra avsnittet så hade vi en stor fight i alla fall, det kommer jag ihåg. Och Trico är väldigt het på gröten här nu, för jag har inte sagt att Trico ska göra någonting. Men ändå hoppar bara Trico upp utan någon som helst förvarning och är på väg uppåt. Ni kan som vanligt göra fanart i den här serien på hashtag MatimumFanart på antingen Instagram eller Twitter, eller lägga upp era fanart på Discord-servern. Det finns länk i beskrivningen om ni vill göra det. All right, men nu ska vi se. Vi ska ta oss upp i alla fall, för vi kan ju inte fortsätta att vara här. Är det meningen att... Oh, yo, I know what we are going to do here. Look here. Can't I just... How am I used? Lugn, Trico, jag har en grej. Nej, kan jag få stå upp? Okej. Trico, lugn. Vi ska göra så här på den här jäkeln. Pang! Såja! Hej då med honom. Det är jättebra, men nu måste du vänta här, Trico. För nu har du fått en hel del spjut i dig. Och du vet vad vi känner om spjut. Eller jag vet inte vad du känner om spjut mer än att de gör väldigt ont. Men jag känner att jag vill ta bort spjuten från dig, Trico. Okej, och du hoppar bara iväg. Okej, jag ska dra ut det här spjutet medan du hoppar. Det här är bra. Vi multitaskar idag, du och jag, Trico. Det är ju skitbra. Oh, hello, Trico. Jag ska bara krypa ner här och dra bort det här spjutet också så du inte får så himla ont. Ja, yeet! Nej, ja, yeet! Så ja, bra. Okej. Då hoppas vi på att den onda Trico inte hänger här omkring. Den fick ju en rejäl smäll i huvudet sist, så vi får hoppas att den håller sig borta ett tag. Ja, just det, nu. Okej, nu måste vi göra så här igen. Lugn. Använd din grej. Piu piu på honom. Pang. Ah! Skitbra. Nu jävlar, nu är vi lite mer aggressiva här och det gillar jag. Jag gillar att vara aggressiv mot mina fiender. De ska fan inte ha någon chans. All right, Trico, hoppa vidare. Du gör ju det här jättebra. För jag ser då inte vart vi ska någonstans nu. Men du verkar ha en plan. Kan hoppa rätt upp där. Åh, vilket jävla leap of faith du gör. Kommer du upp här? Herregud, Trico, du är så himla bra. Och sen hit. Och nu är vi tillbaka där vi var innan den onda Trico kom och förstörde allting för oss. Jag tror att vi ska dit, Trico. Vi måste öppna upp här. Pang, boom. Nej, kan du... Ja, vänta, lugn. Trico. Ska vi inte in dit, tror du? Hallå? Trico? Kan du inte lasra dit? Jag tror vi ska lasra här borta. Vad tror du? Såja, titta där vad vi gjorde. Nu kan vi gå ditåt. För att vi ska ju inte gå tillbaka. Det kan ju inte vara, vi måste ju göra framsteg, inte baksteg, okej, Trico? Kolla här, jävlar. Jag gillar nya Trico. Jag gillar Trico när han är het på gröten och tar lite egna initiativ och rör sig framåt. Det gillar vi, kolla där. Vi höll på att klämmas med huvudet först. Men nej. Ska Trico bli ond igen? Kom igen, Trico. Du är tillräckligt stark för att stå emot det här nu. Vi har varit igenom flera stycken såna här, så nu borde du kunna ta igenom det här. Okej, vad händer om jag står ovanpå Trico och Trico hoppar ner? Gå framåt! Kom igen, du kan göra det. Eller? Kan jag förstöra de här? Undrar om det här skulle vara en grej. Att jag bara pioar på de här så de inte kan göra det ont, Trico. Pew it. Det verkar inte funka. Okej, men jag hoppar ner här då så får jag väl locka på Trico. Oh no, och nu kommer Trico. Och nu kommer Trico bli galen på mig. Och kommer vilja äta upp mig för tredje gången, eller hur? God damn it. Att det ska behöva vara så här varje gång 2019. Oh, I don't wanna die. Åh, det är jag, Trico. Oh no, Trico. Please don't eat me. Oh no. Är det meningen att Trico ska äta mig en gång till? Eller är det meningen att jag ska bara hoppa rätt ut här nu och hoppas på det bästa? Jag tror inte jag ska hoppa rätt ut och hoppas på det bästa.
Jag tror jag ska bli uppäten och Trico här. Eller? Hallå. Hur mår du, Trico? Du kanske kom undan den där, eller? Kan vi förstöra den genom att göra så här? Kan du göra det? Hej! Någonting händer! Jag tror Trico hade sönder den. Hej! Hej min vännen! Är vi vänner nu? Bra, kom igen Trico. Vi måste dra. Bort från den här hemska platsen med magi som gör att du blir ond. Vi vet ju alla att du är god. Kom si Trico, kom si Trico. Har du någon plan på hur vi ska ta oss vidare härifrån? Det undrar jag dig. Har du något svar till mig Trico? För jag har då fan ingen aning om var vi ska vara någonstans. Hoppa. Hoppa! Hoppa! Hallå! Hallå! Kan du visa mig vägen? Trico! Trico! Kan du visa mig vägen vart jag ska? Kolla vilket fint solljus. Är det solnedgång på gång? Och ska vi upp här kanske? Trico, tar du initiativet? It looks like you're taking the initiative. Kolla här! Den här nya Trico. I like you very many much. Oh, vänta, måste jag hoppa upp utan det här? Jag kanske måste göra så här. Can you get up here, Trico? Eller ska jag fortsätta utan dig och komma uppåt lite? Jag tror jag ska klättra lite själv här. Hello, Trico. Can you not jump? Du kan ju hoppa högre än så. Du har ju hoppat jättehögt ju. Oh, där kommer Trico och jag. Hallå. Bra, Trico. Varför hoppar du inte upp från början för? Varför skulle jag gå upp själv? Nu ska vi se. Nu måste vi komma upp på det här. Oh, I don't see where I am. Som vanligt så har jag ingen aning om vart Jöns är på Trico. All right. Kan du komma upp här nu? Hoppetossa, Trico. Wait. Oh my god, jag gillar Trico. Som är het på gröten. Jag har sagt det många gånger nu, men det är sant. What is this? Kan du komma upp här med? Oh, kolla, jag gjorde ingenting ens den här gången. Trico gjorde allting själv. I like it very, very much. Nu måste vi hålla oss i här. Hoppetossa. 1, 2, 3. Så ja, på det fjärde ska det ske. På det första hände det. Vänta nu, var det där nere vi var nyss? Åh, oh, men varför kunde vi inte bara hoppa direkt upp hit då? Det är frågan. Är det en staty på Trico? Why is there a statue of Trico on the Trico? Och nu då? Oh, jag är redo, jag är med. Kom igen Trico. Hoppetossa, 1, 2, 3. Ja, du skulle till den. Jag hade ingen aning om att den ens fanns där. Men det gjorde ju du. För du ser så långt och jag ser inte så långt. Oh my god, hänger jag med nu? Oh my god. Vänta, ska vi tillbaka till det där första tornet som vi blev bortvisade ifrån? Jag tror det. Är du rosa ögon? Jajamän, du är rosa ögon. Finns inte super mycket jag kan göra här just nu, Trico. Jag kan inte hoppa hela... Oh, men vet du vad jag kan göra? This is what I can do. Break that eye! Kom igen, Trico! Pew! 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 Oh my god, så jäkla bra! Och så är du rädd för det där ögat. Men det är inga problem, vi kommer förbi det ändå. Kolla här! Ja, nu såg jag ingenting för din vinge där, men det är okej, Trico. Nu kan vi hoppa vidare! In i tornet, vi går! Håller jag mig i nu? Bra! Vad är detta för torn nu då? Hello, Trico. Oh, okej. Vi har några fler ögon här ute, så jag ställer mig väl på marken och bara... Hallå, Trico. Ta bort dem där. De vill vi inte ha. Första ögat har du där. Pew it. Pew, pew, pew. Där kommer den. Pow! Va? Gick den inte i kras? Kom hit, Trico. Vi kanske måste vänta tills Trico är rädd för dem innan vi spränger dem. Det skulle kunna vara en grej. Trico. Är du rädd snart? Nu ser du den. Nu blir du rädd. Då spränger vi den. Vi vill inte ha saker som gör Trico rädd, okej? Okay? Så spräng den där nu, Trico. Oj, den svingar lite i luften, det tycker jag inte om. Come on, spräng it! Och 1, 2, 3. Pang! Bra.
Är du fortfarande rädd för den andra? Ja, nu ser du den. Okej. Jag förstår hur det är. I see how it is, Tricker. Det är bara pangar än, så är det lugnt sen. We got this. You and I. Ska förstöra varenda I. Så, bra. Kommer du nu? Eller kollar du på det till ögat som du inte borde kunna se härifrån? Eller? Vad är det du kollar ögonen på? Vad håller du ögonen på? Okej. Kolla framåt. Vi måste se vad vi har framför oss och inte vad vi har bakom oss. Hey Trico, come on. I don't know where we're going but we are. Vi kanske bara ska hoppa härifrån. Trico, har du har en idé. Du har en bra idé, Trico. Snyggt där. Och sen så kommer det till öga här, men det fixar vi lätt. Kolla här, jag bara siktar in på det direkt. Pang, boom, bam. Shoot that thing. Så ja, nu kan vi hoppa vidare till nästa. Inga farliga ögon här, Trico. Va? Allt är lugnt. Bara hoppet oss vidare. Sådär. Och kolla, vi är jättenära kanten nu. Men är det små Trico som sitter där uppe, eller vad är det som händer? Oh, vi rör oss uppåt i alla fall. Det händer. Okej. Och dit kan vi inte komma. Kan inte komma in där. Jag tror att jag ska göra någonting utan Trico här nu. Så om jag hoppar ner här. Jöns som jag är. Och det där såg ju väldigt misstänksamt ut. Det ser ju verkligen ut som att jag ska bara hoppa här. Jaha då. Klättra upp. Hoppa här. Åh, vad jag kan. Ser ni vad jag kan? Och sen här. Höpp. Titta. Vad vackert det blir, va? Och sen har vi den här. Här. Yes. Vad vi kan idag, Jöns. Va? Du har inte gjort ett enda misstag ännu. Så vitt jag vet. Du kanske gjorde något misstag innan jag började spela, men... Just nu har du inte... Och så ska vi dra i en knapp och trycka på en spak kanske här. Vad vet jag? Jag trycker på en spak. Jajit. Så ja. Kolla här. Och så kommer Trico in hit. Och så kan vi komma vidare. Vart exactly? Kom så Trico. What? Var har du varit, Trico? Varför var inte du här direkt? Var var du? Var har du hållit hus, Trico? Oh! Det var där vi var förut. Kolla. Vi kom ut från det där lilla öppningen där nere och så klättrade vi upp där, där borta, där lilla statyn på Trico. Hur fan vi kom hit, det kommer jag inte ihåg nu, men vi är här i alla fall. Vi är frusna. Vi är en av flera tusna i en plastburk för oss unga. Finns vi där med mun och tunga. Du är Trico i reklamen som har tagit skärmexamen. Gå framåt. Kan du hoppa? Så... Wow, klä bort mig. Why, Trico? Why are you scratching yourself? Now you need to go forward. You need to go forward all the way over there. Kan du hoppa så långt? Du har ju hoppat längre, det har vi ju sett. Tar han sats nu? Jag tror Trico tar sats. Eller? Eller, vart tar vi vägen nu? Trico, nu känns det inte riktigt rätt här. Okej, jag tror Trico tar sats. Det känns som det. What is going on? Nu så. Okej. Och full fräs. Mega bräs. Det gick ju skitbra. Åh nej, det gick inte alls skitbra. Oh! Det går, Trico. Kom igen. Come on. You can do it, Trico. Häv dig upp bara. Holy shit, Trico. Du är amazing. Vilka hopp du klarar av nu för tiden. Vilka hopp du gör för tiden. Du är jätteduktig, Trico. Nu ska jag trycka på den här spaken så vi kan komma ännu längre. Jajit. Kom då, Trico. Kom då, Trico. Kolla vart vi är någonstans. Jag har ingen aning. Jag är inte den blekaste aning. Vi kan hoppa upp där. Vi kan hoppa upp där. Låt mig klättra upp på dig. Lugn, Trico. Jag försöker bara klättra upp här. Jag ser ingenting. Var är jag? Jag kröp under magen och kom upp här. Klappa lite på Trico. Klappa lite Trico på axeln. Så, och du ser vart vi ska. Jag såg att du såg vart vi ska. Då ser vi att vi ska dit vi ska. Kan jag få hålla lite i dig, Trico, så jag inte ramlar av?
Jag vill inte ramla av. Come on. Come on, Trico. Do the jump. Do the jump for us, Trico. Very good. Och nu har vi ett öga här som vi måste få bort. Det var jävligt nära det där ögat. Det gillar vi inte. Bort med ögat. 1, 2, 3. Bort med ögat ska du få se. Fan. Så bra. Och ska du hoppa vidare till nästa. Kom igen nu, het på gröten, Trico. Vi behöver mer het på gröten, Trico, om vi ska ta oss framåt. Titta, vad bra. Kom igen, hoppa bra, Trico. Var är vi nu? Vi tappar massa frames, men det är okej. Vänta. Vad händer nu? Vad ser du nu, Trico? Ska du hoppa hela vägen dit bort? Oh no. Nej! Det är ju för fasen... De kastar spjut där borta. Jag såg dem inte först. Okej, jag siktar in, Trico. Använd dina magiska krafter för att döda de här. Oh, se upp för det där spjutet. Pang boom. Pang boom. Pang boom. Så är jag bra, Trico. Kör vi en till gång här på den där sidan. Vänta, vänta, vänta. Där. Och fullträff nu. Kom igen. Hur kastar de spjut egentligen? De var alldeles för slappade ju. Did he die dead? Yes, he died dead. Good job, Trico. Good job, Trico. Kan jag få komma upp på dig nu? Ska vi inte hoppa över här, tror du? Det känns verkligen som att vi ska hoppa över här. Testa och se om du kan gå ditåt. Vågar du hoppa så långt? Det är meningen att vi ska ta oss upp. Vi kan ju inte komma upp högre här. Så det måste vara ditåt vi ska. Tar du sats nu, Trico? I know you can do it. No, we can do it, Trico. Eller? Hallå? Vart vill du? Vart vill... Okej. Hoppa in här bara. Gör det. Vad håller du på med, Trico? Och nu tar Trico sats igen. Kom igen. Full fräs megabräs, Trico. Full fräs megabräs. Full fräs megabräs. Full fräs megabräs. Hepp. Holy shit. Oh, okej. Det där var lite snett, Trico. Men det går bra. Det går bra, Trico. Holy shit. Du är jätteduktig. Du får bara öva lite mer på ditt sikte, okej? Okay? Får öva lite mer på siktet. Annars var det jättebra. Vi är jättestolta över dig, Trico. Kan jag bara komma ner här så vore det ännu bättre. Tack. Nu ska vi trycka på en spak till här. Oh my god, hur högt upp ska vi de här tornen egentligen? De tar ju aldrig slut. Känns som att vi har klättrat i tornet hela dagen idag. Hallå? Hallå? Här är vi någonstans vi kan gå här. Det här är vi. Kom här, Trico. Kom igen nu, Trico. Du har gjort det här massa gånger nu. Du vet att vi ska upp för tornen. Så du vet vad du... Bra där, Trico. Och sen nästa... Nej, jo, där. Kom igen. Så går vi vidare till nästa. Eller... Oh, no. No, en dude. Lägg av. Aj, sat, fläsk. Låt mig träffa nu. Tack, direkt, tack. Kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen, träffa då. Please just träffa. He died dead. Very many good. Vi måste ta bort spjutet här på Trico nu. Varför gömmer ni er i balkonger, era dumma soldater? Försöker ta bort ett spjut. Låt mig ta bort ett spjut. Hallå, kan jag ta bort spjutet, tack. Och hej och hå. Där har vi det. Bra, nu har du inga spjut i dig, Trico. Och var ser du en utväg härifrån? Och där borta är det där ljusa tornet som vi skulle till. Som hade så himla bra ljusinsläpp. Hur fan? Men nej, Trico, vad gör du nu? Trico, vad gör du nu? Vi kommer inte så långt, vet du. Vi kommer aldrig komma så långt, va? Finns det någonting som vi kan göra för att hjälpa Trico att komma vidare? Här har vi någonting. Oh, en trapäpepe! Hallå, trapäpepen! Jag behöver använda... Oh, nej, inte hål i trapphäppapor. Det är en av Jöns värsta fiender. Plötsliga avsatser är ingenting som Jöns står för. Chilla där. Trico, varför hoppar du ner för? Du ska... Sitt! Ligg! Plats, Fido, Trico, menar jag. En till liten plötslig avsats. Det går bra, det går bra. Oh, jag trodde det inte skulle gå bra, men det gick bra. Kommer det vara någon soldatjäkul här, eller? Inga soldatjäkular. Om jag trycker på den här spaken, kommer den att öppna bron där då?
Hello? Oh, very good. Trico står och väntar på oss där. Kolla, den lyfter upp din svans, Trico. Oh, men den lyfter inte upp bron på andra sidan. Så det är fortfarande... Oh, men det blev ändå längre. Men det blev inte hela bron. Okej, okay, så man måste trycka på spaken på andra sidan också om man ska få hela bron. I get your spaghetti. You don't get my spaghetti, but I get your spaghetti. Hello, Trico, här kommer jag. Hello, hopp. Hello, Trico. Nu kan vi hoppa hela vägen dit, förhoppningsvis. För du är ganska duktig på att hoppa, förhoppningsvis. Hoppeli hoppeli hopp, det hoppas vi. Okej, okay, ta sats nu, Trico. Kom igen. Du klarar av det här, Trico. Det är ju kortare än vad du har hoppat förut. Men frågan är hur vi ska ta oss tillbaka till det där stora tornet där. Ah, för det måste ju vara vår slutdestination, eller det ser ju liksom speciellt ut. Bra hopp där, Trico. Om inte det här var en slutdestination, men varför skulle det här vara vår slutdestination? Jag ser ett ställe som jag ska upp på här utan Trico. Hur här ska jag upp utan Trico? För att det är det här speciella kaklet här. Innebär att man ska gå utan Trico. Så har vi en trappa med plötsliga avsatser här. En trappa med plötsliga avsatser här. En trappa med plötsliga avsatser här. Oh, och ett plötsligt hål in i väggen. Vad kan det innebära? Att man ska gå rätt över. Och upp här. Och jävlar vad jag hade varit höjdrädd här. Och där har vi en spak man kan trycka på. Men hur ska det hjälpa oss? I don't get. Om man trycker på den här spaken så kommer det bara göra så att det blir en bro här emellan, eller? Why would we want that? Varför skulle vi vilja ha den där bron? Nu hänger Martin Boom inte riktigt med här. Varför hjälpte det oss? Vi ska ju försöka röra oss framåt, eller? Och så gör vi någonting som ger oss en väg tillbaka. This does not make the sense. Om det inte är så att det öppnade ett hål igenom på andra eller på våningen under oss. Är det meningen att vi ska göra någonting? Ah, Trico. Var är whisky? Så säger Jöns. Okej, okay, Trico. Är det här att vi har världens längsta jäkla avsats nu? För att ta sats och hoppa hela vägen dit. Göra det längsta hoppen någonsin. Klarar du det där, Trico? Jag tror jag hör någon musik. Jag hör någon musik. Vi tänkte rätt. Trico mäter avståndet till hur långt Trico måste ta sats för att hoppa så långt. Men vad finns det att landa på ens? Ja, det är bra, Trico. Du kollar bakåt för att se hur långt du... Åh, jävlar. Åh, det här känns nervöst. Tänk om vi inte klarar det. Kom igen, Trico. Du kan det här. Vi tror på dig. Okej. Det här är ett långt hopp, Trico. Jag hoppas att du klarar det här. Annars blir det ett jobbigt slut. Åh, kom igen! Hepp! Åh, där kom vingarna bra. Very good. You can almost fly, Trico. Flaxa lite till. Flaxa lite till. Åh, det är alltid precis. Nej, lägg av. Lägg av, era jöns. Okej. Kan du göra någonting åt de här nu, Trico? Eller är det jag som måste göra saker? Jag kanske kan hjälpa till också. Döda dem, Trico! Kill dem, Trico! Jag tror jag litar på Trico här faktiskt. Jag kanske kan använda den här också. Men det är så svårt att stå på Trico och göra den. Okej, vänta. Nej, passa dig för mig! Håll inte på! Bra Trico. Jag ska skaffa lite avstånd här. Ska vi se om jag kan hjälpa till. På den Trico. Och vad händer om jag lyser på dem? De går i någon defensive position.
Dö. Så där ja. Jag kan också hjälpa till. Håll inte på här nu. Du får smaka på lyset. Okej, nu går ni i någon defensive position. Det går bra. Kom igen, Trico. Panga. Så ja. Jag kan hjälpa till. Har du fått massa spjut i dig nu, Trico? Jag hoppas inte det. Oh, okej, du sätter dig nästan på mig, Trico. Det är okej. Jag siktar in på en. Oh. Snyggt, Trico. Väldigt bra gjort. Trico bara slog ut den där personen. Okej, är det någon mer kvar eller vad fan är det som händer? Ja, det är flera kvar här. Okej. Jag såg inte dem, Trico. We will kill them together. Wait. Well, det kom någon bakom mig. What the crap? Jag såg inte dig. Oh no. Help me, Trico. Help me, Trico. Help me. Borti. Måste dra ifrån. Oh no. Lägg av. No, varför gjorde jag så för? Det var inte det jag tänkte jag skulle göra. Jag ville inte plocka upp en hjälm, jag ville plocka upp min egna sköld. Trico, you got this, my man. My dude. Fram. Oh no. Men jag får aldrig fram min sköld. Trico är världens sämsta Jöns är världens sämsta Jöns. Jag sa nästan Trico är världens sämsta Trico, men Trico är världens bästa Trico. Det är Jöns som är dålig. Okej. Du med ögonen där nere. Lägg av med din grej där. Pewa den. Pew. Nej. Pew. Pew that one. Såja. Bra. Är det någon kvar nu? Jag tror det var alla. Kan jag få dra ut dina spjut nu, Trico? Var inte alla? Hallå? Och det är folk där uppe också. Det var det som skedde. Det var därför det regnade så mycket spjut. Jag såg inte att det var folk där ens. Okej. Okay. Trico, I got this for you. Vi bara skjuter på den. Skön. Pew. Nice. Och sen den. Pew. Och sen den. Come on. You can do it, Trico. You can do it, Trico. Pew it. Och sen har du den sista här uppe, va? Pew pew. Pew pew, Trico. Pew pew. Så. Ha, låt inte stiga dig åt huvudet nu, gammel man. Du måste, with great power comes great responsibility. Du kan inte hålla på och lysa med din sköld på allt och alla. Då slutar du ju illa. Det vet ju vem som helst. Oh, hello, what do we have here? We have two. Oh, jävlar vad spjut har fått i dig, Trico. Inte nice. Thump. Och sen ett till här. Boom. Så. Och vad har du? Hade du ett till här? Ytterligare ett till? Tar vi bort den också? Jajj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 
bort i. Så, nu har vi fått bort alla spjut, va? Stackars Tycho fick många spjut i sig. Det är aldrig skönt att få massa spjut i sig. Eller hur? All right. Allting är frid och fröjd. Eller vad säger du, Tycho? Okej, okay, nice. Men jag tror att det är dags att avsluta dagens avsnitt där, för det var tyvärr all tid som vi hade för The Last Guardian idag. Om du gillar The Last Guardian och vill se mer, glöm då inte som vanligt att slå på den där lilla knappen, prenumerera om du inte har gjort det, så hörs vi i nästa video. Ha det så bra och hej då! Det är så himla varmt här, så jag måste öppna ett fönster och jag håller på att svettas genom mina näsborrar. Herregud.